Ja, framför oss har vi Optomas PK301 som ryms i handen, så liten är den. Och tittar vi på baksidan så kan vi börja med att det finns en ingång för att koppla in VGA till exempel. Optoma har tänkt på något och det är jättebra, det är att projektorn har HDMI in. Så att det finns här DC in 12 volt via nättransformator. Kompositingång och ljudutgång för att koppla till externa högtalare eller hörlurar. Det finns även inbyggda högtalare i PK301, men de låter ju därefter. Micro-USB för att kunna connecta mot datorn och föra över filmer och PowerPoint-presentationer och sådant. Och det gör du lämpligast på ett SD-minikort som det sitter en liten slott här för. Och det är lite synd att de har valt SD Mini och inte har valt ett fullstort SD-kort. Ställa fokus här på framsidan. När man väl hittar fokus så är det en riktigt bra bild, men lite svårinställd. Nu kör jag här på ström från vägguttaget och då har du 50 ansi lumen, så att det är ju den Pico-projektor på marknaden som har mest ansi lumen, som även är batteridriven. Kör du den på batteri däremot så måste du ha extra batteripacket för att kunna köra den i 50 ansi lumen, och batteriet går väl åt ganska fort då för att det är en fläkt som står och går i projektorn också. Jag väljer micro-SD här för att jag har ett micro-SD-kort som jag har satt i projektorn, och jag har fört över lite grejer via Optomas egna konverteringsprogram för att kunna titta på dem i deras inbyggda mediaspelare. Foton kan vi börja med att titta på. Då får man upp fotona så här. Och så väljer man första fotot och sen kan man med fjärrkontrollen eller på själva överdelen av projektorn även byta bild där. Och det här är för övrigt bilder ifrån handlavin.se, som är en vinbutik på nätet som säljer sina viner inklusive svensk alkoholskatt och svensk moms. Vi går tillbaka och tittar. Och då har jag laddat ner en filmtrailer och det är från filmen Butterfly Effect. Väldigt bra film för övrigt. Och här känns det som att det är ganska bra skärpa i bilden, och för att vara en liten projektor som ryms i handflatan så är det riktigt, riktigt bra bildkvalitet. Det är inga regnbågseffekter direkt som jag upplever, och färgerna känns hyfsade, vilket är en fördel för att det går ju inte direkt att göra några färginställningar i den. Nackdelen även med Optomas Pico-projektor, precis som alla andra på marknaden, är att det inte finns någon keystone, så att du måste ha projektorn placerad precis framför själva visningsstället för att inte få något perspektivfel. Så att där är någonting som Pico-projektorerna kan bli bättre på inom. Men slutsatsen är att det är en fantastisk liten burk för sina pengar. Och har du inte behov av en bra mediaspelare så är Optomas Pico-projektor den bästa bildkvaliteten på marknaden jag har sett. Ja, då har vi Optoma PK301 här framför oss, och det är typ det här man får med i kittet när man köper den. Man får en VGA-kontakt också, en VGA-adapter, och det är ju ganska bra för jag antar att det är mycket säljare och sådant som använder sig av PK301. Är man videofantast och vill ha med sig en bärbar liten mediaspelare, då är ju inte tyvärr PK301 någonting att räkna med. Och det är synd, för att bildkvaliteten är helt fantastisk på PK301 för att rymmas i handflatan. Och om Optoma fortsätter att göra projektorer i den här storleksklassen och dessutom gör en bättre mediaspelare i framtiden, så är det här en riktig vinnare på Pico-projektormarknaden. Det är snålt dessutom att man får betala ett par hundra kronor extra för en liten plastig fjärrkontroll.